this fucking shit. Hämta min laddare fort, hämta min laddare. Vad är det? Min name is Lund. Ja, min är Lund. Jag har det. Det är jag själv. Gör om. Det vad händer? Åh, tänk om man var ute och cyklade. Alltså, det här är ju sjukast jag har sett. Det här kommer få miljoner views på YouTube. Christ! Alltså... Shit. Alltså, vänta. Håll i, jag ska... Vad fan? Vad fan hände? Hallå? Nej, verkligen inte. Alltså det haglar. Hur mycket? Alltså helt sjukt mycket. Ja, man kan. Shit, vad mycket det kom! Det luktar jättemycket som är vinden nu också. Ja! Känn, kommer det lukta? Nej, det kommer igen. Känner du mycket det luktar som är vinden? Så det gör en snabb av. Alltså, fuck, kolla det här! Kolla det här! Watch this! Men känner ni inte luktar av svart vinden? Det är fan augusti! Jag hatar Sverige! Ja! Vad fan! Typiskt Sverige! Typical Sweden. Ah. Det här är fan, det funkar inte så på länge. Faktiskt. Faktiskt, det var såhär. Alltså, det här var sjukt ovanligt. Det var en krydda i vardagen. Det var såhär nice. Faktiskt. Det var såhär lite roligt. Crazy. Jag hoppas jag får... Det här är YouTube material. Shit, vad mycket det är så att svart vinner. Är det bara jag som känner det? Nej. Visst luktar det? Ska jag stänga av, känner? Nej, fortsätt. Det kommer nu. Jag hör. Alltså, man hörde såhär verkligen. Ja, jag vet. Alltså, det lät så asmycket. Så jag bara... Alltså, det här var så helt sjukt. Det blev skitkallt, verkligen. Alltså, undrar om man... Alltså, man hade stått under här och man hade fått ont i huvudet. Alltså, jag tror fan det. Och kolla, det här är fan is. Det här är så här, det är inte snö. Kolla. Det är is. Det är fan... Shit. De är ashårda, verkligen. Stora också. Alltså, det här är så här, det värsta jag har sett i Sverige. Crap. Eller, det här är det värsta jag har sett. Så. Det här händer på i Sverige. Jag såg något som var värre när jag var i Java. Nej, jag har inte heller sett det här. Jag måste kolla på videon. Shit, det var fan...